Idag söndag den 10 februari står jag filmar blomsten som Jan Sandström har fått som hälsen. Och hälsen för folket som ligger uppe på den platsen som Jan ska begravas. En av dagen ska vi se. Ska närma oss och se vad som finns här. Den sista hälsen för folket. Ja, vilka då? Som man älskar så mycket, som älskar hon så mycket. Ska ta med allsammans som finns där. Ska vi se om vi kan filma på den här tollen. Personal på gatuskolan och granningsgården, så det. Det här, det har ju det. Jag ser ni kör. Det är mycket fina blomster. Här står det. Vi ska alltid minnas dig, står det. En hälsning Peter. Martin. Du ser själv. Det är mycket här. Du kan ta det som finns där. Kom med det så kan. Kan ni läsa det själv. Det är bättre det. En teckning här förstås. Det står inte vem som har gjort den. Det var barn som har tecknat till Jan. En sista hälsning står det här. Tre blomster så står det brev uppe här. Ja, det är från Palladium. Ska vi se om vi kan filma det då. Den ska vi se. Det är från Palladium alla. Som har lagt kransar, som har gett pengar förstås. För att säga sådana. Ja, för Palladium. Jag ska lägga ner det tillbaka sen. Sån. Nu står jag om det var bilder på Jan på baksidan. Sån ska det vara. Sån var det. Det var vänt fel väg alltså. Jan Sandström på baksidan. Ja. Vi ska gå runt på andra sidan så man kan se här. Det måste vara mamman sin sten. Anne heter hon. Karin. Karin heter hon, ja. 17-19-16. Jaha. Det var mamman, det förstår jag. Mamman till Jan. Karin heter hon. Vi ser, står det här. Musikskolan. Musikskolan. Vår sista hälsen står det. Det var väldigt fint det här. Fina blommor förstås. Dem jag älskar. Jan och allesammans har följt hela stan. Vi har följt runt. Ska hända upp den här. Och sen står det här. En sista hälsning från Peter och Martin. Ska vi vända det då så vi kan se vad det står. Vi ska alltid minnas dig. Värmlandsgänget. Värmlandsgänget, ja. Det är gott att ta med den för en gång. Dokumenteringen har fallit. Jag står. Inte många som ser det. Tack för allt. Tack för allt vad du gjorde. Allt från näver till svarta hål. Ja. Näver till svarta hål, ja. Det var djup. Sen var djup rip, står det här. Rip. Rip, ja. Ja, vi kan ta oss lite tid på det här för så vi inte går missa någonting här. Han är allt. Nu har jag sett den. Den har svarta horn, ja. Ja, det har säkert jag också gjort. Det är ju allesammans det svarta horn. Ja, det är sörjde, Jan. Det är fruktansvärt sörjde. Jag fick chock när jag fick reda på att du var dum. För mig då, för att säga sådana. Att jag överlevde dig, det har jag aldrig trodde. Det har alltså skett. Ja, men... Uff, ja, det ryser i mig. Så mycket gott som du tillför till stan. Och hela Värmland, alla människor runt dig som älskar dig. För jävligt att det ska vara så, men sån är livet. Vi ska allesammans gå bort för det sen. Ja. Jag hoppas du finns. Att du finns, att du mår bra i din stjärnhimmel. Och den befinner dig. Långt upp i kosmos. Kosmos heter det kanske. Ja, du har det säkert bra på det. Säkert väldigt bra. Jag säkert en sista hälsning till dig, Jan. Jag tycker mycket om dig. Jag kommer till minnet så länge jag lever. Det gör vi allsammans. Vi får ta bilder.
av bromsarna, tänker jag. Det var ganska svårt att få det på en gång. För jag sån då. Där får vi ta det. Tack Jan, tack för att du fantes. Tack för den tid du har varit. Farväl så länge. Jag säger farväl så länge vi mötes. Bak stjärnorna, tillsammans med stjärnorna. Bak solen, bak månen. I din kosmos. Kosmos heter det. Tack Jan. Tack så mycket.